Alltså vill ni följa hela liksom kostcirkeln som vi har ätit nu, så får ni gå in och kolla på Kinsas del 1 som vi har på hennes kanal. Vänta. Jag måste bara, det är Snapchat, vänta. Det är verkligen så här man kör Snap. Man bara, nej men alltså vet du vad jag kände? När du och John kom på brunch förra helgen. Du vet så här, det första som händer när jag öppnar dörren när de knackar, det är liksom en kamera så här, det är Klaras vloggkamera. Och sen så kommer John efter med sin Snapchat-kamera. Alltså jag bara, det känns som att det dundrade in ett helt jävla så här kamerateam. Ett reality, alltså jag bara, vad är det som händer? Men! Och du vet John hela tiden, du vet man vet aldrig när han filmar från ett hörn. Nej vänta, men du blev inspirerad för efter det ska du Snap. Nej det var ju innan, men jag har ju snackat mycket med John. Jag bara, John hur funkar det här? Jo. Hur gör man det här? Okej, skit i Snap nu. Jag känner bara en sak, och varför har inte du berättat för mig att det är kaos att skaffa så här tätt med barn? Det var du som stod och hejade på mig och sa skaffa fler barn, skaffa fler. Det är så kul, tänk vad nära ålder, vad fint det kommer vara. Så jag sa inte ut mig, för du ville dra ner mig i mörkret där du är. Jag kände så här, du har bara ett barn, du har det för lätt. Släng in ett till barn, gärna så snabbt som möjligt. Nu ska vi se om relationen håller. När du ringer mig där i april eller vad det var och bara mars. Jag är gravid, jag börjar räkna, jag bara okej vänta det blir 1 år, vad har jag? Jag har 1 år och 9 månader, ja det här blir typ 1 år och 6 månader. Där visste du att bara, at that moment you knew. Jag bara, she fucked up. Okej. Nej men det finns ju både fördelar och nackdelar, men det är extremt tufft. Kan du snälla på med de fördelarna? Fördelarna, vänta jag har en lista som jag måste liksom gå in och kolla för att påminna mig själv. Nej men det är ju, jag tror att de kommer ha det är tufft nu, men när de blir lite äldre så kommer de ha det så jävla kul och bra ihop, just för att de är så täta i ålder. Det var det. Gud, spotta på det. Nej men så här, jag tror att så här, jag hade inte rekommenderat någon annan att ha så här tajt. Nej. Men är det inte också skönt att bara få det överstökat? Jo, det var det jag skulle komma till. Att så här, för mig som också är så här, jag fyller 35 i sommar. För mig var det här toppen. Jag hann leva mina bästa år. Och sen bara bam bam bam, snabbt, 2 barn. Toppen. För jag kan också säga så här, jag hade ju nog aldrig varit sugen på att skaffa ett andra barn nu. För nu börjar det bli mycket lättare med Ivy. Så då är det så här, ska jag gå tillbaka? Nej. Men jag fattar också de som väntar. Alltså när jag har Nicola som är 5 och Sasha som är 1. När jag bara har de 2 tillsammans. Alltså det är prick 4 år emellan dem. Alltså det är ju så jävla lätt. Jag tror bara att jag kan känna så här just nu att vi sover ingenting. Alltså just nu, med någon av barnen typ. För Ivy sover också dåligt. Båda blöja. Vi är liksom lite inne i samma stadie redan. Ska jag börja om när Ivy 5 då? När jag är inne på ljusa sidor och så här, vi kan hänga, vi kan resa. Alltså det är som att hänga med en person liksom på ett annat sätt. Ska jag då börja om? Nej men det kan jag också hålla med. Nu började vi ju för sig om när vi fick 3:e barnet. Det blir ju verkligen så. Alltså för varje barn så fördröjs ju ljuset i slutet av tunneln. Alltså det, men jag tycker också att så här, det är bäst att bara liksom köra på. Dock så är det ju ganska tufft. Alltså jag fick ju bara 4 veckor emellan, alltså från att Nicola började förskola och till att Danilo föddes. 4 veckors paus fick jag innan det var liksom dags att igen vara hemma över 1 år, 1,5 år med bebis. Så det var ju tufft. Och där tror jag att om man får en liten paus emellan, vilket jag fick mellan Danilo och Sasha, lite mer paus i alla fall, det gör ganska mycket för psyket. Även om man börjar om så hinner man ändå hämta kraft emellan. Ja, för där tror jag att jag är just nu. Att jag känner typ att så här, fan jag var precis hemma med Ivy. Och nu börjar jag om igen. Och det är liksom så här, det är någonting mysigt också. Men det är också det här att du vet vara fast igen. Eftersom jag ammar. Då är det så här, jag har typ en timme jag kan vara ifrån Jalen liksom. Annars kan inte jag vara ifrån mer. Och det gör att jag känner mig låst. Och det tycker jag är lite jobbigt. Just för att jag precis var det med Ivy. Där på det sättet hade jag behövt en liten paus. Men vi ska inte bara prata om våra grejer, Kinta. Jag har fått in frågor. Kul. Varför bråkade du och Kinta? Alltså snälla, jag fick så mycket frågor om det. Har inte vi redan pratat om det? Har vi? Ja, i någon av våra andra 1000 videos vi gjorde när vi var gravida. Ja, då får de gå tillbaka då. Måste gå igenom varenda. Vill Kinsa ha ett 4:e barn? Ja. Varför utsätter du det här? Men jag vill inte ha det nu. Alltså jag känner att... I helgen sa du typ nej. Men alltså i helgen var jag ensam med 3 barn. Då var det absolut nej. Det var verkligen så här, jag kommer ju inte vara ensam med 4 barn. Nej. Det kommer ju inte gå. Alltså på riktigt, jag tror inte att det är liksom fysiskt möjligt att vara ensam med 4 barn. Ja men då är det bara hej då liksom. Då måste man ju skaffa hjälp. Alltså vi har ju inte så mycket hjälp.
Nej. Vi har ju min brorsa som kan hjälpa ibland och min mamma som jobbar mycket. Men vi har ju samma. Ja. Vi har inga i Stockholm som kan hjälpa oss och det är så jävla störande. Vi har ju en barnvakt som hjälper till. Men vi har ju inte det. Nej, vi har inte det. Nej, ni har ingen annan. Men vad hände med hon som hjälpte lite ibland med Ivy då? Det var ju länge sedan liksom. Och hon har ett annat jobb. Nej, det är svårt att hitta en barnvakt som är flexibel. Men som man bara behöver någon gång ibland. För då har ju de andra jobb och då är de inte flexibla. Nej. Men vi har ju en tjej som har hjälpt oss sen Danilo var bebis. Hjälpte oss med Nicola då. Och hon hjälper ju oss med hämtning typ en gång i veckan. Det blir inte varje vecka men ibland. Och bara få hjälp en gång i veckan med hämtning. I och med att vi inte har någon annan som kan hjälpa så mycket med hämtning. Så ja, men det underlättar verkligen. Att bara få, alltså hon är med dem 3 timmar. Men bara de 3 timmarna då man kan gå och träna eller ha något möte eller bara någonting. Bara jag och Alex får en liten dejt typ. Jag skulle precis säga det. Har du några bra tips för att hålla ihop relationen? För jag börjar känna, alltså jag frågar åt en vän. Nej, men jag börjar känna att det är jävligt svårt här. Nej, men jag känner ärligt talat att så här, det är lätt att känna att man glider ifrån varandra lite också. För just nu är det så här, jag sover i ett rum med Jalen och han sover i ett annat med Ivy. Vi har olika erfarenheter på nätterna. Jag ligger vaken och ammar hela tiden. Det är lätt att bli lite bitter då och bara så här, du är trött. Ja, vad fan tror jag är? Du vet. Och så kommer man in i det där tugget igen. Kommer du ihåg hur jag var? Alltså där i början. När du ibland skulle vara på Alex sida och bara så här, men Alex har jobbat hela dagen. Så låt han få komma hem och ta en paus typ. Jag bara, you have no fucking idea. Nu vet jag. Man blir ju bitter. Man blir bitter. Men jag tycker ändå att ni är bra på att liksom jobba runt det. Alltså att ni känns väldigt mycket som ett team. Men ett team är man ju. Men det är ju fortfarande det att det är lätt att glida ifrån varandra lite som vi pratade om i din video. Att så här, det blir, den här kärleksrelationen är ju lätt att man glider ifrån varandra. Exakt, och att man blir mer bara ett team att så här, nu ska vi lösa situationerna. Förstår du vad jag menar? Alltså jag tror att man bara får acceptera att det är så under småbarnsåren. Att det är väldigt mycket fokus på barnen och det ska det ju vara. Men att man som sagt inte glömmer bort att faktiskt också vara ett kärlekspar. För man är inte bara föräldrar, man är också ett kärlekspar fortfarande. Men känner inte du ibland när man så här har nattat barnen och då är man helt slut. Det sista jag vill då ibland är att sitta och snacka. Då vill jag vill bara sitta och scrolla på min mobil. Förstår du? Ja, men då kanske man ändå kan göra, du kan ligga där och scrolla på din mobil, men försök liksom ligga lite nära John, alltså så att man ändå får det här. Så jag ska göra det ikväll, John kommer bara, vad gör du? Vad fan gör du? Bara, ska bara ligga här och scrolla. Han bara, lägg till din sida. Nej, men det är faktiskt sant, jag vet. Jag tycker att det har varit... Men känner du inte att det har blivit bättre mellan dig och John sen ni fick ert andra barn? För det känns ju som att man får barn nummer 2 så blir det lite mer jämställt i föräldraskapet. Han får ju ta mycket mer ansvar med Ivy än vad han kanske gjorde innan. Vi brukar till och med driva om och säga så här: du har ditt barn och jag har mitt. Ja, men det blir så. Att han har ju typ bara... Till en början, när man ammar så blir det ju verkligen så. Men det har ju också gjort mig ledsen, för då vill inte Ivy vara med mig lika mycket. Nej, jag vet, hon blir väldigt pappig. Så har det ju varit för oss också, alla 3 gånger har de ju haft en så här riktig pappa-period. Danilo är fortfarande i pappaperioden liksom. Han är 3,5. Han har inte glömt. Nej, men jag känner allt jag har gjort för dig. Ja, så känner jag. Det är jag som har burit det. Ja. Det är jag som har stretchat ut allting på grund av dig. Vad har John gjort? Men jag tror att man bara får anstränga sig och vara förlåtande under de här första åren. Alltså det är lite på paus. Alltså ta inga drastiska beslut och liksom gör slut och skilja er när barnen är små. Om det inte har hänt något liksom allvarligt. För att ta bara igenom det. För det kommer komma en tid. Ja, vi är där nu. Sasha är 1,5 och de andra är liksom 3,5 och 5,5. Och där är vi nu där vi faktiskt kan fokusera på oss också. Men jag kan känna det. Jag kände det redan med Ivy. Alltså innan han kom, att så här, allt blir ju lättare. Och när till exempel Ivy började förskolan, för första gången då sen Ivy kom, så kände jag mig igen som en egen individ. Att jag säger, jag får också gå till jobbet, jag kan gå och träna, jag kan gå och träffa en kompis, för jag får ett liv igen. Och då blir man mer positiv och det blir en bättre relation. För jag tror att jag hamnar lätt i en bitterhet. Men det är jag som är fast. Och det är så här, du går och tränar, men jag kan inte gå och träna för jag sitter fast med Jalen. Men där får du bara tänka så här, det här är inte för alltid. Det är bara en så kort period. Och du vet ju själv hur fort det har gått med Ivy. Hur hon gick från att vara en liten bebis till att vara 1,5 och gå på förskola och allting. Det går så fort. Men det är fan skönt att tänka på att du var också bitter. Alla jag tror att man var bittrast med typ första barnen. För då känns det för andra, då är det ju återigen det här. Då har ju han den andra. Exakt. Det är sant.
Så... Ja, man är jävligt bitter är man där. Gud, fan alltså. Okej, ska vi tajma in och bli gravida tillsammans nästa gång, frågar de här. Men vill du eller vill du inte? Jag vet att du vill, men jag vill inte. Ja. Det är John vi måste övertala. Alltså gud, det hade varit så kul. Men när tänker du? Alltså jag tänker om typ ett år. Ja, men det kan nog köpa. Tänkte jag det. Nej men vet du vad? Jag hade dröm för mig om jag bara får önska fritt. Hade varit att jag blir gravid nästa sommar. Alltså inte nu i sommar. Nästa. För då kommer den lilla krabaten. Jo då kommer han typ som Ivy, typ vår sommar. Ja. Jag säger han för jag tror att det blir så. Ja det blir vår då. Ja. Vår 2027. 2027. Just. Och det blir gravid nästa sommar. Och då är jag 37. Det är okej tycker jag. Ja. Alltså jag tycker ni ska köra. Vad tycker ni? Ska det vara tredje barn här? Men 4 blir det inte. Nej, men 4 är ju liksom inte så jättevanligt att man skaffar. Nej. 3 är ju inte heller så... Eller det känns som att det börjar bli mer och mer vanligt. 2 känns som typ så här. Alla har 2 barn. Ja. Men 3 är lite så här, oj, 3 barn. 4 det är verkligen så här, oh my god. 4 alltså jag ska barn. vara ärlig. Jag har ju alltid varit så här, men 2 räcker. Du vet lite så. Och så är det så här, man har 2 händer, det är liksom perfekt. Egentligen är det ju lite så att så här, det är perfekt för en bil, om man ska åka taxi, om man ska resa, allt är perfekt. Det är upplagt för att vara bara 4 i en familj. Men när jag gillar ju att det ska vara 3 barn. Men det är också för att ni är 3 barn. Ja. Och vi var också 3 barn. Så det är lite så man, alltså... Jag vill ju ha 2 av någonting. Jag vill ha 2 liksom bröder, eller jag vill ha 2 systrar. Jag vill ha 2 av någonting. För jag känner bara att det blir bättre dynamik typ. Ja. Men alltså då är det bara i så fall att övertala John. Så att säga Ja, inget dåligt vi får jobba nu stenhårt i 1 års tid. Ja, på gud vad lätt det är. Ja. Och jag ska inte bli bitter för då kommer man känna att det här ska jag inte göra igen. Nej, du kommer varje kväll bara kåt och tacksam bara. gå och träna älskling och sen så när du har tränat då kommer vi hem och så ligger vi. Och sen så får du sovmorgon imorgon och så ligger vi sen igen. Varje timme. Sen är jag bara, ta barnen för fan. Och fy fan. Hur länge har ni känt varandra? 2014 va? Ja, 11 år då alltså. 11 år. Shit vad sjukt. Alltså Klara för mig kommer ju alltid vara Klara med långt svart hår. Men det och vet kajal runt ögonen. Nej men sluta. Vet du, när vi ändå håller på så tänkte jag slänga in lite bilder här. Ja. Vi börjar med den här. Ja men där har vi ju Klara med långt svart hår. Ja, När är det här? Det vet jag inte. Det här var 2015 på Ibiza. Vi sitter här på Decennio. Jag kommer ihåg att vi kände oss lite vuxna här som beställde ett glas vin. Det var väl ingen av oss som ville ha rosévin. Nej, varför drack vi vin? Vi vill ha vodka Red Bull. Ja, men vi vill ju oss det. Men vi vill ju spela fina. Så det här är liksom början på vår vänskap. Jag tror att vi hade kanske varit på Ibiza en gång innan det. Men det här var liksom, vi var ett gäng som åkte ner. Ja, jag kommer ihåg. Jag kommer verkligen ihåg det här, men jag ska visa mer. Sen har vi det här. Åh hjälp det här är alltså nyårsafton 2014 tror jag. Ja det är det. Och det är så mycket glitter och jag tror inte att vi förstod hur glittriga vi var. För att det var en som gick ut med en glitterspray. Och man såg bara den när någon man körde fotade med blixt. Ja exakt. Alltså, förlåt mig men hur är jag sminkad runt ögonen Kinsa? Nej, men jag säger det, du hade långt svart hår och kajal runt ögonen. Och så var det alltid liksom lite smutsig av all spraytan som du hade inhalerat där i din lägenhet i Årsta. Klara stod ju alltid och sprayade i ett tält hemma hos sig. Så du var ju alltid liksom svart i nätborrarna och så här. Och händerna var alltid liksom knallorangea. Vad kommer du ihåg om mig första gången vi såg? För första gången vi såg så var ju när jag kom hem till dig i och sprayade dig. Ja. Vad kommer du ihåg om mig? Jag kommer ihåg att jag direkt tyckte att du verkade vara en så jävla härlig person. För du var typ så här, du bara ta dig kläderna och sära på benen typ. Och någon sån där kommentar och jag bara okej. Jag kommer ihåg, jag tror att jag kom bara hem från Ibiza typ, sen skulle jag tillbaka. Ja exakt, så du berättade om Ibiza och någon australiensk kille du hade träffat där. En av alla, jag vet inte. En av alla mina ligg liksom. Ja, det kommer jag ihåg. Ja, nej, gud, det var en rolig period. Kommer du ihåg den här då? Vi är i Barcelona och du har följt med mig för jag åkte till Barcelona på ett jobb. Med glitter Med va? glitter. För du skulle fronta en kampanj, eller vad var det? Vi filmade en reklamfilm för glitter i Barcelona. Och jag var såhär, fan Klara häng med så stannar vi några extra dagar. På W. På W och liksom festa, sola. Alltså det var så jävla nice. Ja, gamla goda tiden. Alltså det var det här jag menade med att så här, fy fan vad nice vi hade det. Vi reste, livet lekte, man hade inga måsten. Men gud, innan det här, vi åkte inte till Stockholm, Barcelona. Vi åkte till Cannes, Barcelona. Så vi åkte till Cannes där vi blev lurade. Klara, vi skulle få gå på röda mattan och vi blev lurade av din DJ-kompis. Kommer du ihåg? Vad hette han? Det här var jättekul.
Det här var alltså en kille som jag lärde känna på Ibiza som bara såhär, men kom till Cannes filmfestival. Jag bara, men gud får jag ta med min kompis? Ja, och jag kommer bjuda in er på så många filmer. Ja, ni kommer få gå på massa premiärer, så fixa klänningar nu. Det behöver 2 outfits eller vad var det liksom. Ja, och vi 2 unga tjejer där blir ju helt exalterade. När var det här? Det måste ha varit 2015 tror jag. 2015, ja, kanske. Så vi är liksom 24-25. Och tycker att det här ska bli värsta grejen. Så vi hyr och lånar värsta klänningarna. Från typ såhär Ida Sjöstedt. Och du vet, vi springer runt på massa presskontor för vi ska hitta de här riktiga jävla galaklänningarna. Vi ska gå på röda mattan med liksom såhär alla de här megafilmstjärnorna. Alltså Brad Pitt och Angelina Jolie skulle vi så bredvid. Och det var också, han fortsatte att sälja in det här tills dagen är kommen. Vi landar i Cannes och börjar liksom såhär, oh we're here now. Inget svar. Han ghostar oss. Och då är Klara börjar försöka bara så här. So we are thinking about tomorrow, what is the plan? Which movies are we going to? Which premiere? Som att vi brydde oss om filmerna. Och vi hade tagit med oss Gabby. Alltså vi hade med oss skulle sminka oss inför de här när vi ska stå bredvid Angelina Jolie och Brad Pitt. Vi såg det här the time of our lives att få, du vet, äntligen komma in i kändisbubblan på riktigt. Ja. Och du vet vi bara så här, hello. Which movies? Och sen så bara börjar vi fatta att så här, which movie? Ja, han har ju lurat oss totalt. Och till slut så var det inte bara... det var luran. Jag tror att han ville spela lite ball. Ja. Och så bara kände han, nej, hon tog det på allvar. Hon kom verkligen på riktigt. Och tog med sig sin kompis och make-up-artist. Och hyrde klänningar för flera miljarder. Men sen hörde han ju av sig. Hon tog sist och han bara, sorry I've been away. Det var ju något sånt där. En dålig lögn bara. Ja. Herregud, det var den historien. Nej men så det slutade med i alla fall att jag lyckades fixa in oss på alltså typ en av de största festerna i Cannes i alla fall. Tillsammans med ett så här riktigt lyxigt smyckesmärke som heter typ Grisogono. Ja, Disgrono. Så jag fixade in oss på den middagen och sen den stora galafesten där vi fick ha på oss våra Ida Sjöstedt klänningar och Gabby fick sminka oss och allting. Så vi fick ju i alla fall den och där var det ju massa kändisar. Det var typ Paris Hilton och... de sa att Leonardo DiCaprio var på övervåningen. Ja, han var där någonstans, vi såg inte honom. Men vi var på samma fest, Leo. Men det var typ alla de här Victoria's Secrets modellerna var ju typ där. Men efter den här festen, Grisogono-festen med röda mattan och allting, det var ju verkligen lyxigt. Så åkte vi på någon efterfest i ett hus. Krökade till klockan 5 på morgonen. Kommer hem till hotellet. Vi hinner sova en halvtimme innan vi ska åka till flygplatsen. För vi ska åka till Barcelona då, där jag ska ha den här kampanjplåtningen. Tillbaka till den där bilden. Där vi sitter där sen med glitters marknadschef på allting. Och ska fronta den här kampanjen, eller Kinsa ska. Och hon har ingen aning om att vi har spytt ner hela flygplatsen i Cannes. För att vi var så jävla. Och sen då har Kinsa spytt ner hela W innan. Men sen dagen efter bara, hej, nu ska jag fronta glitterkampanjen för alla barn. Och herregud, alltså gud, man var ju ung och dum. Man var ung och härlig. Men vi går tillbaka till Memory Lane igen. Vet du, den här resan, alltså den kommer jag alltid minnas. Jaha. Ja, vi var i Dubai. Det var så jävla trevligt. Och det här var på riktigt typ 3-4 veckor efter att min pappa hade gått bort. Just det. Och den här resan, alltså den gjorde så mycket för mig. Vi hade bokat den här resan innan han gick bort tror jag. Och jag kommer ihåg att jag var så här, fan ska vi åka eller ska vi inte åka? Det kändes typ fel att åka. Men samtidigt så här, det var verkligen det jag behövde. Och vi åkte och hade en så riktig, vi kallade det här för vi kallade det för pensionärsresa. För att vi inte gick ut och festa. Så jävla härligt. Alltså. Det är det jag ändå älskar med att vi har rest och sånt. Vi har alltid gillat samma grejer. Vi har gillat att gå på spa, beställa room service. Ja, alltså, och det här var en sån resa där vi verkligen bara chillade, solade, tränade, vi åt massa god mat och liksom, alltså det där kommer jag verkligen ihåg. Den här. Ja. Alltså, och nu kommer jag slänga in 2 bilder till den. Låt oss prata om honom också. Det här är så jävla roligt, för att jag hade ju ett ex hemma. Eller vi var ju on and off hela tiden. Och jag ville väl göra honom lite svartsjuk. Så att den här killen är ju råbög, ska jag vara helt ärlig med att säga. Han är verkligen råbög och han var verkligen så här: I can do whatever babe. Alltså, så han skulle spela min pojkvän så att min ex då skulle bli lite svartsjuk. För han är ju skitsnygg den här killen. Ja, han såg verkligen jättebra ut och han såg... Men han var noll intresserad av mig eftersom jag var en tjej då. Men så att den här kvällen då så var vi liksom vi spelade på att han var min pojkvän. Det var faktiskt väldigt kul i alla fall. Ja, det var så kul. Så vi gjorde ju videos där vi så här bara typ så och sen så kom han och han bara Look at this amazing sunset. Wow.
Hej guys! Ja. Och han var såhär, du vet, han fick bara spela. För han bara, det här är så inte jag. Alltså vi skrattade så mycket, det var så kul. Och det där var också en sån härlig pensionärsresa. Alltså, ingen festande. Ingen festande, bara mys. Ja, och jag tog ju mina IVF-sprutor. Just det. Jag var verkligen med dig på IVF-resan och din papparesa. Ja. Där var jag verkligen med dig. Ja, det var där. Ja, det var det. Innan vi bråkade. Det var innan vi bråkade, men glömde bråket. Det var bara ett år. Ja, herregud. Alltså vi har så mycket grejer. Alltså du vet, när jag kollade på det här igår kände jag verkligen, shit, vi har verkligen varit vänner så länge. Alltså vi har gått igenom så mycket. Vi har gått igenom så mycket. Kolla här i toppar och dalar. Ja, vi ser ut som en ett lesbiskt par med vårt barn. Ja. Och för övrigt, ditt barn är jättelikt mitt barn. Ja, varför är inte Anneli och Jalen så lika? Alltså, det är jättekonstigt. Jag ser bilder på Jalen nu när han är så här liten. Jag bara, men gud, det där är ju bebis-Danny då. Ja, men det här är typ Jalen. Nej, alltså det är helt alltså när Jalen kollar upp så här och gör så här med pannan och kollar upp, alltså han är... Nej, men alltså jag bara, nej, det är helt sjukt. Vad gick fel där? Alltså vet du vad, vi kan fortsätta med det här. Tycker ni det här var kul så har vi så mycket mer videos och bilder vi kan dela med oss av. Ja. Det är kul. Och så sa vi faktiskt på Kinsas kanal att vi kanske ska börja göra så här att man kör en video i månaden där man typ catchar upp. Det hade varit så kul, för det är som sagt den enda gången som du och jag kan sitta och prata utan att ungarna typ skriker och enda gången våra män bara såhär, men de ska jobba, då måste vi ta barn. Ja, det. De tar ju det här seriöst. Ja, de tar ju väldigt seriöst. Du, skål. Skål. Tack för idag, tack för att ni har kollat och missa inte Kinsas video på hennes kanal. Hejdå!